Nu ska ni få hänga med på fisketur, hörni. Vi är vid en tjärn här som vi har parkerat vid. Och vi ska pillra ner. Det är jag, morfar och John som är ute på fiskeresa. Vi hoppas på samma fisketur som vi hade i fjol på resan som ni fick hänga med på. Vi håller tummarna. Hälsa mig skit, ja. För nu kör vi. Taggad. Blir det någon öring? Fulle dieselfata. Fulle dieselfata, det håller vi tummarna för. Det är det minsta då. Have you seen such a pretty outfit before? Så snyggt. Nödvändigt som fan. Det är flygfä här, jävlar. Och nu ska vi gå till en tjärn. Känt att det nappar nå? Ja, det är lugnt. Ser du någon fisk? Inte. Det där var fan ingen liten, det böjdes ju utav helvetes spö. Ja. Gjorde det? Ja, det var en riktig fisk, det kände jag. Måste ju göra mothugg. Ja, mothugga fan, han var ju väldigt dit och racka. Försöker du lära fiskarproffset hur man gör, John? Lär upp en glas, ja. Ja. Fisk, jag tog fisk i faren ju. Det är ju bara så. Hur känns det? Ja, den är nog en, det är ju en matfisk i alla fall. Är det det? Dagens första fisk. Nu håller vi tungan rätt i mun. Se om man kommer in här nu då. Nu får inte veva in för mycket lina bara. Matfisk. Veva upp lite sen. Nu. Dagens första fisk. Första fisken. Den fick jag. Det är Emilia, fin! Första fisken. Tack. Gud vad fin. Den här fisken så att den ligger så. En liten öring. 3-4 hektar kanske. Mm. Nej, han är inget 3 heller. Hur känns det, gubbar, att få och varit utklassade på första fisken? Han är stenhård, John. Jag kom till att äta första hamburgaren. Ja, det kan du nog kunna ta. Men första fisken, den tog jag. Jag tyckte jag fick upp den jäveln som hugg för mig. Han var större, han. Tror du det? Ja, det var han. Ja, det var gott. Knäpp och task. I'm so sick of waiting and getting too restless to be in this dusty town. I've heard of this place where people forget and you get another try. So come open up my door. I don't wanna be here and let the world pass me by. I won't see your face. Wherever I look, I'm blinded by the light.
Här hörni, har vi kvällens middag. Öring blir det. I ett paket på elden med lite citronsås. Och massa gott, massa gräslök och grädde och smör. Nu kör vi. Det är enkelt, så håll i er. Sådär. Till de här supergoda öringspaketen kör vi lite gräslök som vi hackar. Börjar vi med. Och ser ni vilken härlig plats jag får sitta och laga mat på. Helt fantastiskt. Jag känner mig lite så här lätt bränd i ansiktet idag efter jag glider runt i båten nu och efter att vi har fiskat i den här, vad heter det, John? Är det Vågeda? Nej, det här. Å. Sjön. Ån. Utloppet. Fors. Ja, forsen. Mm. Yes, jag verkar lite gräslök. Kokta pärer, det är mitt tips till när ni ska ut och åka så här och laga mat i naturen. Nu är vi på ett ställe där det inte finns varken el eller rinnande vatten. Så då är det ett jättebra tips, kokta pärer. Och variera i all oändlighet. Där. Nu ska vi lägga ihop fiskpaketen. Mitt tips, det är att köra dubbla lager folie och ett papper. För man vill inte ha folien mot maten när man har sås i som liksom puttrar och ska gotta till sig. Så att, kör så här, för annars kan det brinna igenom också. Där. Vi börjar med en rejäl klick smör som vi breder ut lite så att potatisen inte den hamnar på det. Och så kör vi potatis. Pärer är gott. Vi kör mycket pärer. Nu kör vi fisken på. Och den här är saltad sedan innan. Då ska vi ha lite smör i öringen. Smör i. Och så kör vi gräslök i öringen. Lök i. Supergott. Och så kör vi dill. Dillen har inte riktigt tagit sig än i landet, så vi kör ikas. Stänger vi till den. Så. Nu så kör vi på lite grädde. Kör vi på här. Kör på potatisen. Så det blir en sås här under som kokar. Så. Snåla inte med grädden, hörni. Nu ska vi ta lite citronskal, för det är det som jag tycker gör hela rätten. Det blir så himla fräscht och supergott med citronskal. Och så kör jag lite skivad citron också i fisken, så den får ånga i fisken och ger den citronsmak. Och sen toppar vi med lite, när fiskpaketet är klart, så toppar vi med lite färskpressad citronsaft. Då var fiskpaketet färdigt att lägga på glöden. Så nu gör vi det. Och nu när öringspaketet ligger och gottar sig på glöden så ska jag göra lite matjessilltallrikar. Det får ni hänga med på. Thank you.
där, då var matjessill tallriken färdig. Och om man vill göra det här ännu lyxigare, då bryner man en jäkla massa smör och häller över. Det är ni, nu blir det förrätt. Sen blir det lite fiskmackor. Till middagen. Men vi har inte fått så mycket mer. Jag var ganska trött idag. Det var väldigt soligt och fint. Och man har verkligen njutit. Och jag sov väl längst fram i solen. Så jag kände mig väldigt så här bränd i pannan. Men det får man gratis. Bränna är aldrig fel. Nu hoppas vi på att vi har riktigt skitfiske. Fin morfar. Lika liten som din. Ja men jättefin ju. Fan, en stor jan. Men det är ju roligt att få fisk. Ja. Titta. Och du filmar vi kamerajäveln här runt som en svammel. Det blir mycket censurering på den här filmen. Herregud, morfar kommer inte vara med en enda sekund. För det enda han säger är bara bladder hela jävla tiden. Det är det ju. Väldigt fin. Det är samma sort alltihop tid ju. Ja, det var det. Såna här, den här solleken har vi fått ungefär den här gången. Allihop. Den första jag fick igår var ju, vad heter det? Den var ju lite större. Sista öringen urtagen och tvättad. Nu lämnar vi den här fina platsen för den här gången och drar iväg hemöver. Tack för att ni har kollat. Ha det bäst. I just wanna see the light.